det är alltså att ta emot lärlingar till bedriften till oss så har vi ju för vi skriver lärarkontrakt så har vi ju haft dem på utplacering där att de har börjat fått låta vissa fram. Så skola och lärlingar så det är ju egentligen hipp som happ då. Att folk är ju olika, inte sant? Men som till mig så lär jag mycket mer när jag är på jobb då. Då har jag konkreta uppgifter som intresserar mig och sånt ting, inte sant? Du gör ju en viss insats för det du har en kunde som ska bli tillfredsställd med både produkt och ja, det är egentligen då blir det artigare då när du vet att någon ska ta emot det du lagar. För det är till oss på utplacering så är det starten på en jobbsökning. Så när de då först kommer in som lärlingar så är de intresserade i faget och har lust att göra det. Så jag har bara positiva tillbakemeldingar på det. Etter lærlingtiden min så skal jeg faktisk jobbe her. Skal jeg. Der har jeg fått bekreftet, skulle jeg si, hvis jeg ville. Så å si. Og da trives jeg såpass godt at jeg vil fortsette å jobbe her jeg jobber. Så rekrytterer lærlinger, så har vi et tett samarbeid opp mot skolene. Nærskolene som er til oss, da, begynner å være Charlottenlund og Byåsen. Men også skoler rundt da. Men først og fremst det, pluss at vi har godt samarbeid med OTEC. Så sånn, kort og godt da, så vil jeg si at å være lærling som tjenesteføtter er et veldig bra fag og yrke da. For noen som vil kanskje være litt kreativ og ja, bruke litt evner og lære nye ting. Da. Du lærer jo noe nytt hele tiden.